Nu. Hej och välkomna till en Goof Troop Co-op Let's Play med mig, Ori LP och Swedish Game Freak. Det där var det awkward. På min kanal. Awkward. Så här intro. Man som jag är och ändå inte vågar göra introt. Snyft. Ja, men det lär bara köra igång och du får nog ta och trycka på start. Ja, bra game. Let's go! Let's go. Ska vi ta storyn och allting? Men... Katja läser. Nej, jag läser inte. Jag är inte, jag suger ju på engelska. Så. Jag vill vara Max. Nej, inte den. Nej! Ja, men vänta lite, då får vi köra på reset här då. Jag tänker inte vara Max i alla fall. Vill du inte vara Max? Nej. Okej då. Ja, då får vi kolla igenom det här. Tryck bara. Tryck. Du får ta det lugnt nu när du trycker, så att du trycker bara. Bra. Den sorry. Då va? Ja, den! Ja. Jag vill vara Maxi-Naxi-Nax. Sådär. Let's go! Ja, bra att jag inte kan styra. Jag får bara... Trycka. Ja, vänta lite. Strul fast avsnittet. Jag tror inte det. Jag tror vi får... Så! Nu funkar det! Okej! Okay. Sådär. Mm. Vad drar vi då? Vi drar... Jag tror vi ska upp. Ska vi uppåt? Inte till höger? Ja, jag tror vi ska upp. Vi får göra såhär. Oh shit, jag laggar till. Ja, typ laggar till. Vi slår oss under de här. Oj, ja herre. Bra! Ja. Bra jobbat. Kom hit då. Släng på dem. Har du dem? Kan typ alltså det där var inget bra kast för dig. Nej, det var inte bra. Okej, vi får hämta de här grejerna. Åh, oh, kasta! Bra! Perfekt. Vänta, nu får du... Ah! Nej, vi kan inte... Ta du bananas. Nej, för mig att man behöver typ någon speciell pistol eller någonting, va? Ja, men ta bananerna, sa jag. Jaha, jag vet inte. Ja, vi drar ner nu. Vi ska hämta en liten grej åt det. Okej, ja just det. Jag tar de här grejerna, bort jag kan. Ta hookshotten. Okej. Okay. Så fort drar jag upp. Pistolen. En pistol. Okej. Okay. Jag tar lite... ganska så. Ta plingen. Nej, det sitter fast. Ta plingan då. Okej, okay, jag dog. Okej. Okay. Vi fortsätter upp bara. Okej. Okay. Skit. Vänta lite. Jag har ju pling i din klockan. Vi tar den här. Ska vi göra så här? Ja, just det. Så är man. Ja, så. De kan man typ inte döda. Nej, jag vet. Jag vet inte vad vi ska göra bara. Vi drar hit. Ja. Hoppas på det bästa. Ska bara döda den. Jaha! Här måste vi döda den. Du är ju stark. Alltså, just det. De här kan jag också döda. Den knappen var det man kastade med. Ja, tar och slaktar de här. Kan man kruffa ner dem, tro? Så kan man. Good job. Ja, vi drar upp, eller? Jopp. Jag missade dig. Åh, oh, just det, plank. Ja, oh, vi behöver en plank. Ja, just det. Det var uppåt vi skulle gå. Ja, oh, vi måste döda dem här. Aj, ta dem. Ner i vattnet med dig. Slå på mig bara. Så. Bra. Yeah. Yeah. Men du, Fredrik, du har inte klarat det här spelet, va? Nej, jag har inte klarat detta. Jag spelade en bit, men det var väldigt länge sedan. Jag har klarat det 2 gånger, men jag kommer inte ihåg något. Och du kommer lite pussel. Just det här var typ flera olika vägar man kunde ta. Ja, den här bit... Bra. Okej, det här är nog det enklaste pusslet på hela spelet. Ja, det kommer värre sen. Jag vet inte vilken väg ska vi... Jag tror vi ska hit, faktiskt. Jag kommer inte ihåg. Ja, här är plankan. Vänta, jag kan ta den. Eller bara gå tillbaks nu, eller? Ja, då tillbaka. Eller, jag vet inte, det kanske finns någonting här uppe. Spaden här. Det skiter i det här. Jag tror inte man fick någonting speciellt av. Kanske, nej.
Vad är det här? Okej, vi behöver nyckeln. Ja, den har vi. Okej, vi får nog hämta nyckeln där. Han är ju... Ja, vid plankan. Nej, jag missade. Jag kan inte gå där. Jag vill döda den. Nej, just det, jag har ingen hookshot. Inte en någonting. Vi slaktar de här fulingarna också. Jag tänkte kasta precis också. Men jag kastade först. Okej, jag plankar. Yes. Kan jag döda den? Åh, grod! Kan de skara oss? Ja. Kan... Grodor kan bita. Spitas. De här kan jag inte döda, tror jag inte. Jag laggar. Nej, det kan jag inte. Remix. Ja, jag känner att det börjar lagga. Ja. Oj, oj, oj. Nu laggar det ganska mycket. Ganska mycket. Vad är det som händer? Ja, det är jag närmare. Okej, jag dödar dem. Bra. Upp med händerna så kastar jag den här till dig. Så. Perfekt. Har du och hookshot, va? Ja, då har du. Så ta de här grejerna. Hookshotten. Då är det jag... Värsta musiken. Värsta dubstep. Okej, nu får vi tänka här. Ja, just det. Jag vet. Den stenen ska... Ja, eller någonting sånt. Jag kom nej, på. Nej. Tänkte jag om arslet. Alltså, jag känner mig dum. Var det inte typ... Eller jag vet inte hur vi ska få den här grejen bara. Nu pekade jag på skärmen. Jag trodde du skulle se den. Men, men de två stenarna här. Ska inte de skjutas till vänster? En... Nej, jag skojar bara. Jo. Nej, så skjuts en bit. Ja, flö. Knö. Så var det. Oj. Så. Oh, nej, jo. Sen, så här, eller? Ja. Jo, det stämmer. Sen skjuts de här. Så. Yeah, för fasen, vad vi är bra alltså. Ja, vi är bäst. Yay! Let's go! Okej, nu får vi döda de här. Du får du ta de här. För du dödade ju dem. Vi kanske kan putta ner dem förresten. Ja. Så. På det. Aha, ägg. Så bara. Fan, alltså. Ja, så typ. Så enkelt är det. Åh! Det är så gött, jag kan liksom bara svinga före. Men du är mycket starkare än mig. Okej, nu får vi ta och slakta de här också. Du får ta jobbet. Gött. Men kom då. Sådär. Gött. Jobbat. Jag kanske ska... Det var ett. Ja. Okej, vi bara springer. Yes. Ja, gör sådär. Varför jag kan. Du kommer här. Här till vänster, va? Ja, det var hit. För att där uppe var den här fula sandgruppen. Ja. Ja, just det. De kunde man döda med hookshoten. Bara enkelt. De här igelkotterna? Ja, för mig. Just det. Ja, du typ missar bara. Så. Så. Ja, gött. Oj, den där. Oh, vad gjorde jag där? Vi tar den här. Så. Jag ska bara... Bort med blomkrukan. Men... Så, om jag gör så här, så kan jag få den här. För du har typ 4 liv och jag har 3, så. I need liv. Nej, den. Inte den. Gör inte. Ja, den tar jag också. Nästa liv får du. Ja, det... Jag behöver den. Upp med händerna. Det där var inte meningen. Åh, nu börjar lagga också. Skitsamma. Kom hit då. Aj. Ät på dig! Och de här kan jag ju stöda själv. Jag visste inte det. Jag får inte stå i vägen bara. Kan han komma hit lite närmare kanske? Kan jag kasta? Nej, jag kunde kasta igenom på den. Nice. Vi tar den här vägen. Mm. Det känns som att det är någonting här. Kan vi inte ens gå, eller? Om vi dör den här kanske? Jo, tror jag. Oh, det där var på håret. Okej. Oh, okej, det där... Vad ska vi... Snyggt. Ja, just det. Vi måste ta den. Ja, just det. Måste key. Det är typ som Zelda. Ja. Okej.
Ja, det, vi ska nog typ... Jag vet hur man gör. Easy. Den skjuter vi ner dit och den skjuter vi dit. Det här är för enkelt för oss. Woohoo! Woo. Yes, jag hann först. Spring! Spring! Och de här kan vi inte döda. Hur ska komma förbi? Ja, okej. Okay. Det är lugnt, jag kan också döda dem här på ett slag, så. Så. Sådär, ja. Sådär. Easy, easy. Nu är det boss. Nej. Tar du de här grejerna. Så. Nu får du ta av klingklockan. Klingklockan. Och så får du typ klinga så att de kommer hit så vi kan... Gör så här. Ja. Men, lägg. Så, nu får du skjuta den. Alla är här. Så ja. Så ja. Snyggt. Snyggt jobbat. Snyggt. Och nu kommer bossen. Så. Tror du vi kan klara det här? Jag är lite osäker. Jag tror upp med händerna så du kommer nog skjuta bomber. Så. We will crush. We will bash you into mush. Det är mush. Upp med händerna! Och ta de här fula kanonerna. Jag tror även tunnorna kan vi ta, va? Eller? Ja, det kan vi. När man väl kastar dem till oss, du säger. Upp med åh, inte dem! Inte taggisarna. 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 Där var vi. Upp med händerna. Oh. Säg hej! Kom hit då, kom hit då. Så. Ja. Där. Oh! Aj, den sprängs i mina händer. Och det vill jag inte. Ja. Åh, oh, den var på håret. Akta, spiken! Åh, oh, nej, flaggar. Nej, upp! Ta han där då. Men, så kan jag nu då. Snyggt. Se där, stage ja. Clear. Woohoo. Yes. Men här, 10 minuter. Ja. Ett, första banan är, det går snabbt. Ja, det. Det går snabbt. Typ den men, banan, enda jag kommer ihåg, liksom så här. Ja. Ska ska vi avsluta kanske avsnittet? Ja, precis. Ja. Passa perfekt. 10 minuter. Ja, men vi syns. Ja, hoppas ni gillar den här. Ja, hej då. Hej då!